En hemsk snöstorm rasar runt Moskva. Allt blir värre när natten faller. Det är den 6 december 1941 och Sovjets soldater har fått en enkel order. De ska jaga bort tyskarna från huvudstaden. För bara några månader sedan var tyskarna på väg att krossa Röda armén. Nu försöker utmattade, frusna tyska soldater i sina sommaruniformer hålla emot det sovjetiska anfallet. Striden blir ojämn. De sovjetiska soldaterna är klädda och utrustade för vinterkrig. Dessutom har de fått oväntad hjälp. Stalin har hämtat sina utvilade vintertrupper från Sibirien. Hitler planerade för nya attacker under sommaren. En gång ville han anfalla åt söder, mot Sovjets oljefält, industrier och åkrar. Lyckades han skulle Sovjet bli av med olja, mat och vapen, sådant som också tyskarna desperat behövde. Där låg också staden Stalingrad. Den som hade makten över Stalingrad kunde kontrollera ett stort område. Staden hade dessutom fått namn efter Sovjets ledare. Under vintern hade tyskarna förlorat över 1 miljon soldater. I kriget i Sovjet kom många av Hitlers soldater från andra länder. De flesta kom från Italien, Ungern, Rumänien och Spanien. Men också ett par hundra svenskar hade frivilligt ställt upp för Hitler. Tyskarnas sommaranfall började bra, och de närmade sig sina mål snabbare än väntat. De mötte knappast något motstånd, och Hitler började tro att Röda armens krafter var slut. Då gjorde han om sitt misstag från året innan. Istället för att satsa all kraft på ett mål, delade han sina styrkor i 2 delar. Den ena styrkan gick mot oljefälten och mötte snart hårt motstånd. Den andra gick mot Stalingrad. Tyskarna började med att bomba Stalingrad. Många tusen människor dödades. Stalin hade förbjudit invånarna att fly från Stalingrad. Striderna blev hårda. För tyskarna blev det här något annat än ett pansarkrig på öppna fält. I staden låg fienderna gömda i husen. Det var omöjligt att veta var de var. När tyskarna anföll längs gatorna var de lätta att träffa. De sovjetiska soldaterna hade inget annat val än att slåss mot tyskarna tills de dog. Vintern hade kommit på allvar till Stalingrad. Temperaturen gick ofta ner till minus 20 grader. Ibland var det under 30 grader kallt. Hitler förbjöd det. Ingen fick lämna Stalingrad. Försöket att hjälpa den 6:e armén hade misslyckats. General Paulus och hans soldater var i ett förtvivlat läge. Den 8 januari fick han ett brev från den sovjetiske befälhavaren. 3 soldater med vit flagga lämnade över det. Era soldater lider av svält, sjukdomar och... Den 10 januari började det stora anfallet mot tyskarna inne i staden. 5000 sovjetiska kanoner öppnade eld. Slutstriden blev fruktansvärd och tyskarna var chanslösa. Paulus skickade ännu ett radiomeddelande till Hitler. Mat och ammunition är slut. Det är förbjudet att ge upp. Håll ställningarna till siste man och sista patron, svarade Hitler. De tyska soldaterna förstod att de var dödsdömda. Den 31 januari 1943 gav general Paulus ändå upp. Av 6:e armens 300 000 soldater var färre än 100 000 kvar i livet. Bara 5 000 av dem skulle en gång komma hem till Tyskland igen. Hitler började tappa greppet.
Först kom förlusten vid El Alamein. Nu katastrofen i Stalingrad. Blixtkrigens tid var över. En ny tid hade börjat. I slutet av maj skickade britterna 1000 plan som bombade den tyska staden Köln. Hela sommaren fortsatte bombningarna. Krigets fasor hade kommit till Tyskland.